Snart är fotbolls-VM här, om det nu har undgått någon. En tid när världen stannar upp. Miljarder människor tittar på samma sak samtidigt. Men vad är det egentligen vi dras till? Är det spelet? Är det känslorna? Är det något mycket större? Och hur mycket av ett liv kan egentligen handla om fotboll? Det och mycket annat ska jag prata med journalisten Olof Lund om. Välkomna till Siktpodd. Välkommen till Siktpodd, Olof. Tackar. Du är journalist, författare till ett flertal böcker, poddare. Det handlar nästan uteslutande om fotboll och fotbollens värld, kan man väl säga. Snart börjar VM. Vad är det som händer med oss när VM stundar? Ja, men jag tycker att man bara kan gå tillbaka till de som var engagerade kring Sveriges avancemang. Det där målet som Viktor Gyökeres gör hemma mot Polen. 3-2 som tar Sverige till VM. Jag tror att alla pratade om att Sverige hade nått till VM dagen efter och liksom det var en eufori och men någonting man samlas kring sporten och har ju den här kraften. Fotbollen har kanske den här kraften extra mycket, så att det är ju någonting som gör att man dras in i det. Sen tror jag att det är olika från person till person vad det är man liksom fastnar för. Men att det finns en enorm kraft och att Sverige spelar i detta VM som nu väntar i Nordamerika gör att det blir väldigt mycket större. Och det är stort internationellt också. Är det största? Det är numera det största. Det har blivit det största. Det är klart att ett OS kan mäta sig, men det är ju mycket mer fragmentiserat. Ett fotbolls-VM är liksom någonting annat och där får man väl ändå, det är inte ofta jag hyllar FIFA, men de har hela tiden, den här internationella fotbollsorganisationen som samlar 211 medlemsländer, de har hela tiden jobbat för att vi ska ha mest räckvidd snarare än att jaga mest tv-pengar. Det är klart de vill ha tv-pengar också. Men för dem har det varit viktigt att det sänds på breda kanaler. Det är därför SVT och TV4 nu delat på mästerskap i snart 20 år och innan dess har varit SVT. Därför att man tycker att det är viktigare att många ser det, som man kan säga sen att det här VMet sågs av 5 miljarder människor sammanlagt. Så att där har de varit skickliga till att göra det den största evenemanget av den största sporten. Jag kan minnas tillbaka ganska många VM och tillfällen också. Och det är många som är väldigt engagerade. Vad är ditt svar på det? Varför bryr sig så många om fotbollen? Det är ju otroligt svårt på ett sätt, men det är ju egentligen, det handlar väl om vinna och förlora och det kan vara ett fantastiskt spel, men jag tror också att det kan handla väldigt mycket om känslor, att det där att man aldrig kan vara helt säker på att den största vinner. Jag menar, om man bara går till Sverige så förra året så är många fascinerades av Lilla Mjällby från Blekinge som vann SM-guld, något ingen trodde var möjligt, eller när Sverige har överraskat i mästerskap. Jag menar VM 94. Du och jag är ju tillräckligt gamla för att ha den relationen med VM 94 och liksom när vi gräver guld i USA av GES som ju för många är något lite speciellt. Så att men jag tror att man har en möjlighet att ändå vinna när man går ut. Det är 11 mot 11 fastän det borde sluta på ett sätt, så finns den här lilla chansen och det är det man hoppas på. Det är någon typ av spänning som inte är förutsägbar trots stålarna, trots allt annat runt omkring. Men det är ju ingen tvekan om att pengarna och industrialiseringen av fotbollen, framförallt klubbfotbollen, den internationella klubbfotbollen, har gjort att åtminstone rätt många idag kan säga men jag tittar på allsvenskan, jag bryr mig inte om VM, det är för stort, eller jag bryr mig inte om Champions League. Samtidigt är det inget som tyder på att folk slutar titta, inte i den utsträckning, och jag menar även politisering. Det var ju många som pekade på VM i Qatar som sa att det gillar jag inte, eller det lilla emiratet som har köpt mästerskapet, men det finns ändå någonting som gör att folk dras till fotbollen oavsett. När det väl sänds så tittar vi ändå. Du är aktuell med en text i vår bokserie Sikt. Nu citerar jag. Du skriver: livet som fotbollssupporter kan vara alldeles, alldeles underbart, men också bedrövligt och deprimerande. Du exemplifierar med din egen resa från barndomens läktare i Landskrona till en allt mer kommersialiserad fotbollsvärld, ska jag säga. Och vi börjar där barndomen då. Skriver att du i efterhand har insett
att du tog livsavgörande beslut väldigt ung. Vilket beslut var det? Det var ju att jag tog emot en Landskrona Boys-dräkt 1972. Jag tror inte jag hade fyllt, jag är 6 år gammal och men jag kan fortfarande se den dräkten framför mig. Den passar ju inte längre, men de glansiga svarta shortsen, svartvit randig tröja, vita strumpor, väldigt, väldigt tajta med svarta revärer. Och det var ju, jag skulle tro att det var Landskrona Boys, för de vann den enda titeln hittills. Den vann, de 72 vann Svenska Cup. Möjligtvis då de släppte en dräkt. Jag har ju aldrig själv bott i Landskrona, men pappa är uppvuxen i Landskrona. Han var inte jättefotbollsintresserad, men hans vän var ordförande i Landskrona under storhetstiden 64 till 80. Och hans fru, jag skulle tro, Claes Munk av Rosensköld hette han. Jag lärde ju känna honom sen, men jag skulle tro att det var hans fru Dagmar som gav mig direkten. Ja. Och man kan ju byta allt i livet, har man märkt. Man kan byta partner, jobb, det mesta. Men man kan inte byta ut sina lag. Nej, det kan man inte. Nej, eller åtminstone kan inte jag. Jag tror att alla rättrogna fotbollssupportrar kan inte det. Och sen några år senare när jag var på min första utlandsresa som jag minns på det sättet, var jag och min mamma i London 1976 och jag köpte en Leeds-halsduk. Och egentligen varför det blev en Leeds-halsduk, det kan jag inte riktigt förklara. Om försäljaren lurade på mig den för att då hade Leeds, de hade haft 10 fantastiska år, men då hade det börjat gå ut för. Eller om jag av någon anledning fastnade. Men då fastnade jag för Leeds. Och jag menar, hade jag vetat att det var över 50 år av plåga med både Landskrona Boys och Leeds. För det har varit få triumfer. Ja. Men tyvärr är det ju så att de få triumfer jag har varit med om, det är nästan, det är kanske lite att häda att jämföra med, men det blir ju något slags, det är som en kick. Det är som att när man får den euforin så vill man ha den kicken igen. Och därför utsätter man sig för alla de här plågorna, förlusterna. Ja, jag redogör för en del i texten om alla plågor jag varit med om. Men de här triumferna då? Eftersom de inte är så många ska vi prata om dem. Beskriv en av dem då. Fast när Leeds gick upp nu senast, jag var rätt mycket i Leeds, eller var på ett antal matcher och men just den känslan när Leeds vinner, och jag åker ändå dit själv, ibland har jag med mig någon kompis, men ganska ofta åker jag dit själv, sitter på läktaren och har kommit över en biljett, så jag sitter inte med folk jag känner, men ändå kan det bli en sån magisk, jag brukar säga att jag är i nirvana då, eller åtminstone det jag tror nirvana är, att jag når något slags högre tillstånd. Det är som jag vill frysa tiden där och då efter, om det nu är Pascal Struijk som nickar in ett mål i 95 och avgör hemma mot Sunderland efter man har legat under. Alltså jag svävar fram jämfört med om det är tvärtom när man åker dit och ser dem förlora mot Wigan trots att de är en man mer och leder med 1-0 och har bollen hela tiden, ändå lyckas förlora. Och det regnar. Ja, och då är man... Ja, då är jag i en sån källare så att det är så fruktansvärt. Det bara det är ju verkligen att utmana sig. Det är ju inte alls säkert. Och just när det gäller då, med all respekt, Leeds och Landskrona, så är det ju högst osäkert. Det är tvärtom ganska säkert att de inte skulle fira triumfer. Och väldigt länge. Jag håller med dig, men samtidigt du söker förhoppningen. Ja, men det är ju det. Det är ju också det här med supporter. Det är alltid nästa match, nästa säsong, det finns alltid nya möjligheter. Inte nog med att du kan ha hoppet att den här gången kan det bli, och tänk om jag stannar hemma, om det inte, om jag missar den här euforin. Och så finns det alltid en ny möjlighet. Det är ju det som också gör att jag tror att många inte ger upp, för att man ändå hoppas. Och sen finns det, för mig är det också någon slags lojalitet, och jag är ju inte där för att se det vackra spelet. Jag skiter faktiskt hur det ser ut, bara de vinner. Ja. Jag vill bara... Det är bara det som driver mig. Jag fattar att där är man ju olika, men för mig är det bara det som driver mig. Och jag tycker svenska landslaget är ett utmärkt exempel. De skulle spela underhållande fotboll under Jon Dahl Tomasson. Hur jävla underhållande var det? Inte alls. Graham Potter kommer tillbaka, spelar defensivt. Ja, det var ju väldigt underhållande, även fast spelet inte underhöll. Bra spel börjar med bra försvarsspel. Men ska vi stanna kvar i det här som du talar om nästan på ett religiöst sätt. För utomstående då, för de som inte, de vet att det blir VM och de vet att det pågår fotboll hela tiden, men de har svårt att förstå. Det är bara en lek. Det är på låtsas, kan man höra. Hur kan man ta det så allvarligt så att det nästan det slår över?
känslomässigt? Ja, det är ju inte bara... Hur förklarar du det? Ja, jag tror att olika människor investerar saker i tid, kraft, energi, hopp, allt möjligt. Har jag investerat i ett par fotbollslag, en del gör det kanske i ett band eller någon konstform eller Bruce Springsteen eller vad det nu må vara. Alltså, vi har alla olika böjelser. För mig har det varit att jag tror att jag längtar efter någon slags gemenskap. Att just få den här glädjen och att just få liksom vara med om någonting. För jag har ju också, innan jag blev journalist, så har jag också stöttat Sverige. Och jag var både i VM 90 när man förlorade alla 3 matcherna och när vi körde hem i den minibussen ett gäng kompisar. Det sades inte många ord mellan Genua och Skåne. Å andra sidan var jag i USA-VM 94 och åkte runt och såg alla matcher. Alltså, jag tror aldrig jag kommer vara så lycklig som jag var i Palo Alto efter Thomas Ravelli hade räddat den straffen och tagit Sverige till en VM-semifinal. Det var liksom en dröm. Sverige i en VM-semifinal. Det gick inte att ta in. Det var ju sånt som skedde på 50-talet. Det gick liksom inte att tro att det skulle kunna gå på 90-talet. Så att det är ju det som är det svåra med det som nästan är religiöst och så. Det är lite svårt att förklara för dem. Jag fattar inte de som sitter i kyrkan, för där är inte jag. Jag är på någon annan plats. Men det här förstår jag, för att just drömmen om att få uppleva den där euforin en gång till. Att jag var ju med om det i Palo Alto eller när Landskrona gick upp i Allsvenskan eller när Leeds vann ligan. Jag var ju med om det. Jag vill ha det igen. Ja. Och det är att jag aldrig slutar. Jag tror att många av samma skäl håller ut. Sen hände någonting. Fotbollen blev mer än bara det där. Att du var supporter eller att du upplevde. Även om du har upplevt det igen och fortsatt. Men när det gäller synen på fotboll. Ja, precis. Jag byter ju roll efter VM 1994 så började jag läsa till journalist för att jag kände att jag behövde göra någonting av mitt liv. Jag var ju 28 år och tyckte det var dags att växa upp. Och då det blir ett skifte i hur man ser på, för jag började jobba mycket med fotboll, det blir ett skifte i hur jag ser på matcherna. Och i efterhand kan jag säga att det är mycket enklare att vara journalist och bevaka Sveriges landslag än det var att vara supporter. För som supporter så är du ju bara känslor. Du är antingen här uppe eller så är du där nere. Som journalist måste du ju vara mer kall. Du måste tänka rent praktiskt. Var ska jag gå för att träffa spelaren? Vad ska jag fråga? Vad ska jag skriva? Eller som när man jobbar med tv, funkar tekniken? Alla möjliga sådana saker. Vad är det vi ska fånga upp? Det vill säga att man kopplar bort det känslomässiga. Du ska vara objektiv. Ja, jag är objektiv. Sen har jag med tiden blivit krönikör. Då ska man ju också tycka någonting i att Jon Dahl Tomasson kan inte vara kvar. För du får inte heja på ett lag, va? Nej, sen har jag alltid varit av åsikten att det är bättre att folk vet att jag i bakgrunden håller på Landskrona Boys och Leeds, så att de har det som ett prisma. För jag tror inte i princip alla som är sportjournalister, och jag tror samma med politiska journalister, någon gång har man varit intresserad av det här. Man kanske politiskt någon håller man på. Eller man håller på IFK Göteborg eller AIK. Då tycker jag det är bättre att de som lyssnar på mig, läser mig, vet vad jag håller på. En grej som du skriver. Journalistiken räddade mig från att vara supporter. Skriver apropå Sveriges landslag då? Det är apropå Sveriges landslag och jag hejar ju inte. Och jag kan inte på Sverige? Nej, men jag är ju inte en del av Sverige på samma sätt. Det är en del idrottsledare eller förbundskapten. Tommy Söderberg som var för länge sedan förbundskapten. Han ville alltid att vi skulle vara samma gäng. Vi jobbar ihop. Nej, men så försökte man förklara för honom. Nej, men det gör vi inte. Så att på det sättet så är det ju en räddning, eftersom jag dras ju inte ner i den här haveriet. Det hade varit mycket jobbigare att följa Sveriges landslag som supporter när de försökte kvala sig till USA-VM och tog 2 poäng på 6 matcher än det var att vara journalist. För att då håller man... Ja, men känslorna är ändå på ett annat avstånd. Du lyckas hålla distansen. Ja, jag tyckte det var jobbigt. Ja, men man på ett annat sätt än som man gör som supporter. Det är ju på det sättet. Sen kan jag å andra sidan känna
en befrielse om jag tittar på, oftast är ju Leeds i andra ligan samman med Landskrona Boys. Ja, men slå på en match och kunna vara supporter, vara förbannad, slippa tänka i vinklar. Hur ska man vinkla det? Ja, just det, handelsspelare som man ju gör när man är journalist. Så ibland är det skönt att falla tillbaka i den där rollen som man gör kring de två klubblagen. I en match då som inte betyder så mycket för alla andra, men för dig mycket. Nej, precis. Och där jag liksom inte heller bevakar. Jag har inte satt att bevaka den här matchen. Det är ingen som begär en krönika om det. Om du inte vill. I texten märker man att du skriver, så som du skriver och så som du tänker på fotbollen, så börjar det skava lite över tid. När börjar fotbollen så som den fungerar som bransch, industri kännas mer komplicerad? I grunden så var jag rätt positiv till liksom, eller jag blev väldigt tidigt nyfiken av allt runt omkring fotbollen. Alltså jag gillade ju fotbollen fortfarande, men jag är inte den som tittar på mest löpvägar och så, utan jag blev mer fascinerad över vad sker, vem är det som bestämmer, vem tar pengarna, var tar pengarna vägen? Var kommer pengarna ifrån? Ja, precis. Och det var jag väldigt intresserad, och då kan man ju säga att liksom det hände ju egentligen tidigt 90-tal när både Champions League bildas, Premier League bildas, det kommer in tv-pengar även i svensk fotboll. 90-talet läggs en grogrund, men det är först kanske 10, 15, 20 år senare som det verkligen exploderar. Det kommer in aktörer som är mer där för pengarnas skull än för själva fotbollen. Och då blev det ju väldigt intressant att skildra de mekanismerna. Men det gör ju också att det blir problematiskt. Att det är ju klubbar som köps upp av Qatar eller av Abu Dhabi eller Saudiarabien. Det kommer in amerikanska kapitalister. Plötsligt blir liksom det som har varit lokala angelägenheter i städer i Spanien, Italien, England. Plötsligt blir de liksom globala varumärken som drivs av någonting annat. Och det är klart att det blir problematiskt. Och det är säkert en del som har fallit ifrån. Jag står väl någonstans mitt emellan. Och jag ser ju på Leeds. Jag undrar på ett sätt, hur hade jag reagerat om Qatar hade köpt Leeds? Alltså Qatars investeringsfond som köpte Paris Saint-Germain. Eller saudiska investeringsfonden som köpte Newcastle United. Det hade ju varit sorgligt på sitt sätt. Men jag är inte säker på att jag hade slutat stödja klubben eller liksom heja på Leeds. Om de börjar vinna. Nej, precis. För då hade plötsligt kommit in andra pengar. Ska jag citera det igen. Ditt lag, Leeds United, är citat, sponsrad av den vanliga och delvis problematiska cocktailen från fotbollens värld. Spelbolag, ölmärken, spritmärken, kinesiska elektronikbolag, krypto, en gigantisk sportskojätte. Alla inriktade på att driva på masskonsumtion eller att vi ska spela och kröka bort våra pengar. Konstaterar du, kan man säga, helt torrt. Det låter ju bisarrt. Hur hamnade vi där? Vi hamnade där därför att många av de verksamheterna sitter tätt i fotbollen. Det är verksamhet som folk också gillar och där en del klarar av att kontrollera det, andra inte. Och sen är det också, alltså, ganska ofta jämför jag hur liksom fotbollen har utvecklats med klimatkrisen. Att alla vet att så som vi lever, det är inte hållbart för klimatet. Nej. Men ingen vill ta ansvar för det, utan de tycker de svarar för sin grej. Hoppas det löser sig. Precis. Samma är det med fotbollen där alla organisationer, klubbar, alla vill ha mer och mer pengar. Det är liksom en evig tillväxt som är ute efter. Jag menar, det vet ju alla att det finns ingen evig tillväxt, men man låter sig duperas på något sätt. Och då ska man ha mycket pengar in, då måste man göra de här avtalen. Och vi har ju sett, jag menar, Svenska Spel har ju jobbat tätt, de hittade ju Tipstjänst från början och fotbollsförbundet var med och grundade dem på 30-talet, sen tog staten över. Och i Sverige har just vi har alltid accepterat att staten har kontrollerat spelet innan det kom in utländska spelbolag. Och de är ju väldigt tätt kopplade till idrotten, fotbollen. Vi har accepterat det. Och så ser det ut i resten av världen också. Och jakten på pengar gör att vi är beredda att göra en och annan pakt med djävulen. Jag kan känna ibland att det är en del supportrar väldigt nostalgiska, vemodiga för att det var bättre förr. Det var en förening och de killarna eller tjejerna som spelar, killar var det oftast då, killar spelade, de var från området och allting har förändrats med pengar och allting.
Det är en del av mig också som kan tycka det här nostalgiskt med svartvita roliga bilder och stora byxor. Och sen den här delen där man ser att fotbollen har blivit så mycket bättre. Man samlar världens bästa spelare i Paris Saint-Germain eller i Bayern München. Eller en engelsman som gör flest mål i tyska mästarlaget. Ja, Det tycker jag är rätt så underhållande och kul att titta på. Ja, och det är ju där... Cyniskt eller inte? Ja, och det är ju det här att man ibland vill att det ska vara svart eller vitt. Och så är ju sällan verkligheten. Den är rätt grå därför att det blandas ihop. Och jag förstår ju de som kan längta delvis tillbaka till någonting annat. Samtidigt så kan man ju också säga att när jag växte upp så kunde jag inte se Leeds. Jag kan så Leeds en gång om året om jag hade tur. Så aldrig Landskrona Boys. Idag kan jag se varenda match med Leeds och Landskrona om jag vill och vill ju betala. Alltså jag vet att det är kommersiellt, men det finns ju också en valfrihet. Det gör ju också att det blir ju lite en klassfråga i att alla har inte råd att se Premier League. Och det är ju det som jag tror gör att VM är stort. Därför att där finns det fortfarande på SVT och TV4. Alla kan om de vill se Sverige mot Tunisien, Japan, Nederländerna i sommar och massa annat. Det är också det som gör att jag tror att VM kanske blir ingången för många. Man är lite mindre, man kanske inte har övertygat mamma och pappa att köpa de här dyrare abonnemangen. Men det här kan alla se och alla kan vara intresserade av det. Vilket gör att det är det som... de av oss som fastnar för det. Det är det som är jungfrusilen, brukar jag säga. Ja, okej. Och det är intressant att höra det som vi har pratat om det här många gånger med FIFA och makthavarna i det där. Hur de ändå lyckas göra någonting som är då bra för fotbollen i stort genom att hjälpa till att sprida den på det här sättet. Ja, de har ju verkligen gjort det måste man säga, på det sättet. Sen det här VM som väntar nu är ju ett girighets-VM där biljettpriserna har slagit alla rekord. Att de har bara liksom bestämt sig för att nu är vi i USA, där gäller de är ju Kanada och Mexiko också, men det är ju USA majoriteten av matcherna går. Och där det liksom bara är snittpriset att parkera din bil i detta bilberoende land. $175 på en match. Och där är liksom, då kronor. Ja, och att biljetterna till Sveriges matcher ligger mellan $200 och $600. Det vill säga 2000 till 6000 ungefär för att se en fotbollsmatch. Och då ska du ta dig dit och bo på hotell. Så det är inte för alla, men alla kan se det. Alla kan se det, och det är ju där liksom på något sätt skärmen, och att det just är gratis i en situationstecken. Du betalar ju via din skattsedel för SVT, och TV4 betalar du genom att kolla på reklamen. Men du kan ändå se matcherna, alla matcher i VM, om du vill. Du skriver att du är glad att dina barn inte har fått det här, ska vi säga, närmast besattheten kring fotbollen. Det är jag tacksam över, eftersom dels påverkade mig så mycket humörmässigt att om man då håller på dåliga lag så blir det jobbigt. Sen märker man att även bra lag går igenom lite tyngre perioder. Då tycker de också att livet är jobbigt. Så att jag tror att supporterskapet är nog bra att hålla sig borta ifrån. Det är inget jag kan rekommendera. Det är som när någon frågar mig också om de ska bli journalist. Ja. Aldrig i livet, brukar jag säga. Och nu kan jag lägga till supporter. Ska jag bli supporter? Aldrig fotbollsjournalist. Aldrig fotbollsjournalist. Aldrig journalist med tanke på hur pressad branschen är. Och jag kan då inte heller rekommendera någon att bli supporter, för att de få glädjestunderna, de väger inte upp. Nej, jag kan inte ta mig ur det här. Det är möjligtvis som jag åkte på Betty Ford-kliniken för fotbollssupporter, om det finns sånt. Någon slags avvänjningsrehab. Går det inte att hoppa av? Du blir så väldigt engagerad. Ja. Det blir ju, vet jag ju, i andra sammanhang med. Vi har sett i tv-program hos Filip och Fredrik och sådär. Ja, precis. Alla går igång. Alltså. Men det gör jag. Men jag hoppar av. Kan du jag kan hoppa av. Det är för att jag tycker att det här har fångat mig någon. Jag säger ju skämtsamt jungfrusilen för att det finns någonting i den där kicken som fångade mig en gång i tiden. Och jag menar, vi var ju många, där jag växte upp i Lund, många unga killar som var intresserade från början. Men långt från alla fastnade. För mig fastnade, och det är så otroligt viktigt. Och alltså det är ju banalt, för jag kan inte riktigt förklara varför. Men det har bara fastnat för mig. Det finns den betydelsen hos mig som gör att jag tycker det är fantastiskt att följa. Och jag har alltid förhoppningen, den här matchen lossnar, den här säsongen. Nu händer det.
Nu stundar VM på några dagar här. Ja. Sverige med. Alltså hur ser du på det nu? Är det som förr? Är det samma pirr? Jämför med de här tidigare Det är svårt på det sättet att mycket präglas ju av... Det är svårt att säga exakt vilken ålder man är, men jag tror att för mig var det, även om jag minns VM 74, så hade jag inte riktigt tålamod alltid att sitta igenom Sveriges första 0-0-matcher i gruppspelet. Jag tyckte det var lite tråkigt. Så VM 78 är ju den som sätter sig. Och på något sätt blir det mitt facit för hur fotboll ska se ut och hur fotboll ska vara. Så att det är klart att den metamorfos som har skett sen dess, då var det ju 16 landslag med. Nu är det 48, man har bara utökat det. Det har förändrat det. Och plus att jag naturligtvis har andra ögon. Jag är äldre, jag har en annan yrkesroll, massa andra saker. Men jag tycker ändå liksom det Viktor Gyökeres, det målet, jag tror ändå att det hade samma effekt på Sverige som när Ralf Edström bombade in 1-0 mot Västtyskland och Bengt Grive undrade vad i klockan när han drog in en volley. När han var magsjuk sägs det. Ja, precis. Ja, det var en annan match. Okay, när han jublade så knöt även. Eller jag menar, Thomas Brolin gör målet i VM 94. Ja. Jag tror fortfarande att det som är detsamma, det är att ett mål är en framgång, kan faktiskt samla hela Sverige, eller stora delar av Sverige. Det är klart det finns de som är ointresserade. Men att det blir lite ett steg tillbaka till att du nästa dag knappt kan komma till jobbet eller till stranden eller vad du nu ska, utan att faktiskt veta att såg du det målet han gjorde? Och dela det. Ja. 48 lag. 48 lag är det. Vilket landslag vinner då? Man brukar ju säga att på den sidan Atlanten är det ofta Brasilien eller Argentina som vinner. Brasilien vann ju VM 94. Jag skulle väl säga att Brasilien och Argentina finns ju med där som favoriter. Jag tycker det bästa landslaget är nog Spanien som vann EM senast. Känns som att de har 2-3 elvor som är av högsta klass. Nu vet man inte i vilket slag Lamine Yamal kommer vara eftersom han fick en skada tidigare i vår. Sen finns det nationer, England, Frankrike, som är bra nog för att gå hela vägen. Men ur den högen, skulle jag skicka in mina PPM-pengar på något? Ett enda. Då hade jag gått på Spanien. Spännande. Men jag är väldigt dålig på att spela och på aktier, så att lita inte på mig. Det var jätteintressant, kul, spännande och du har snackat upp VM ordentligt nu. Lycka till med nya boken också som har kommit. Ja, precis som epoken Reinfeldt och hur de är, trots den revolutionen som gick överstyr, lyckades tråckla sig till VM. Det handlar om Svenska Fotbollförbundet då naturligtvis. Tack Olof, spännande att ha dig här. Vi ses igen. Tackar. Gillar ni detta så gå gärna in och likea, dela och titta på fler avsnitt finns där poddar finns. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.